Idag ska vi se om vi kan göra en hel podcast utan att det knäpper. För mitt element har gått sönder. Ja, så nu lever jag i kallhet igen. Fast jag kan ju nöja mig med att våren är på väg. Solen lyser som attan där ute. Har du hört uttrycket, det vi inte ser, det mår vi inte dåligt av? Ja, hur ska vi kunna liksom bena upp det uttrycket idag då? 2015 så var jag på Almedalsveckan. Jag bodde fortfarande här på Gotland då. Och det var en av de där veckorna Almedalen hade att bjuda på när det var som mest folk. Jag var inne den veckan hela veckan. Och var man än gick, så kunde man se människor med tatueringar, människor som såg lite farliga ut, om vi säger så. Och det var nog många människor som tyckte att de såg lite farliga ut också. Men när man gick fram och pratade med dem så var de jättevänliga och jättetrevliga. Och de var väldigt, väldigt, väldigt med på att ge dig en bild av de människor som har suttit längst ner i samhället. Människor som har levt med droger, knark. Människor som har suttit på kåken. Människor som brinner för att hjälpa andra i samma situation. De kom från en organisation som kallas för KRIS. Och det här året så hade de en kampanj. Statligt knark är också knark. Och jag kommer ihåg att jag tyckte den var så träffande den här. Den var väldigt träffande den här kampanjen. För det handlade om statliga droger helt enkelt. Statligt knark. Det handlade om alla de här människorna som jag, som har ADHD. Både vuxna och barn. Om alla de här människorna som blev påprackade mediciner som man inte fick prata högt om i form av droger. Alltså knark. Concerta, Ritalin. Ja, ni har säkert hört det förut om ni har med någon som har ADHD att göra. Och den här podcasten kommer nu att bli en podcast som går ganska hårt på vissa saker. Så jag börjar med att säga, tyck, det kommer sådana här fint svordom igen, tyck vad fan du vill. Men gör det gärna i din värld. Och lyssna på den här podcasten i form av en person som har erfarenhet av det här på ett sätt. Sen om den är din erfarenhet eller inte, det har egentligen ingen betydelse. Utan lyssna på den här podcasten och få en liten ögonöppnare, en liten tänk efter det. För du förstår, jag har ADHD. Jag har en ganska grav ADHD. Och jag är en av de där människorna att har inte jag ordning och reda i min värld. Har inte jag en ganska hård uppsättning i mig själv där jag faktiskt har schemasatt min tid. Där jag faktiskt har vet exakt mina rutiner. Då lovar jag dig att du kommer att se mig köra omkring med min rullstol fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och jag kommer inte kunna fokusera på någonting. Det här är en sida jag sällan pratar om. För jag visar sällan den sidan. Och det är också en av de anledningarna varför jag säger att det är jätteviktigt att jag har en fungerande rullstol. För att när jag känner att min ADHD är för hög, då behöver jag ut och rulla. Och bara liksom, bara få in naturen. Bara få vara i världen och åka och se saker.
För då vet jag att min ADHD kommer att lugna ner sig. Den kommer få det den behöver. Men jag är också en av de här människorna som använder min ADHD. Jag använder min ADHD för att få saker gjort, för att lära mig saker, för att alltid producera lite mer. Ni hade inte fått podcast varje dag om inte jag hade haft ADHD. Så jag har lärt mig att använda min ADHD till det mesta man kan använda den till. Och jag är också en av de där personerna som de faktiskt prackade på statliga droger en gång i tiden. Och menade på att jag skulle käka. Jag provade, precis som många andra. Jag käkade konserter under ungefär 6 månader. Jag var namn. Jag var totalt namn. Jag hade inga känslor. Jag hade ingen fart. Jag fick ingenting gjort. Och pratade någon med mig, då var jag helt borta i huvudet. Då var jag helt borta i huvudet. Nu ska jag fråga dig så här. Tycker du om droger? Tycker du om knark? Är du en av de där personerna som... ja, jag vill ha... Shit, vi måste fixa lite amfetamin. Fan, snorta lite amfetamin. Fan, vi ska gå på krogen i helgen. Vi måste skaffa lite kokain. Jesus. När jag var tonåring och när jag växte upp så var jag en av de där som hängde på Plattan in i Stockholm. Och det var en ganska vanlig syn när man såg hur någon la upp en lina och så snortar de in i näsan. Det har jag sett så många gånger i min värld. Jag har faktiskt aldrig gjort det själv. Det är en av de sakerna jag inte har gjort själv. Frågar du mig om jag har rökt braj, då kommer jag säga ja, det har jag. För det har jag. Men det har jag aldrig gjort. Men jag vet att de tjejerna som gjorde så i min omgivning när jag växte upp, de var helt koko i huvudet. Förlåt, men de var helt koko i huvudet. Och det var så det var. Jag hade en flickvän när jag växte upp. Hon var så jävla snygg. Hon var så jävla snygg. Hon var smal. Hon hade långt ljust hår. Hon hade den absolut största två där fram man kan ha. Hon jobbade som strippa. Och hon var helt enkelt. Men ibland så kunde jag bara tycka, nej, du får ha din helg för dig själv. Jag har ingen lust att se dig snorta skit. För hon var en av dem som gjorde så. Och det gjorde ont till mig, kommer jag ihåg. Och det gjorde mig ledsen. Det gjorde mig jätteledsen. För hon blev helt annorlunda. Och jag ville inte vara i närheten, kommer jag ihåg. Jag minns att jag inte ville vara i närheten de dagar. Det var så. Det var ofta när vi hade stora fester hon jobbade på. Och då slutade det oftast då på kvällen. Då höll jag mig borta. För jag tyckte inte det var kul. Men om du fick välja, skulle du då gå ut och skaffa in det där, du vet, vita pulvret? För att du känner att den här helgen så ska jag vara lite cool av mig. Jag ska ha det. Nu tycker du att jag låter helsjuk, va? Mm. Precis. För vi vet ju allihop att det där knarket, det ställer till livet för många människor. Och det kommer att fortsätta ställa till livet för många människor.
Men det är helt okej att vi går på apoteket och så köper vi små fina tabletter som vi stoppar i våra barn. Det är helt okej. Helt okej. Helt okej. Helt okej. Ni vet. Concerta, Ritalin. Jag skulle kunna nämna fler av de medicinerna. Men vad är de gjorda på? Vad är de gjorda på? Och dessutom är det lagligt att stoppa fram lägget på apoteket och säga hej, jag ska hämta ut den här medicinen. Jag är hemskt ledsen. Jag är hemskt ledsen. Men säg inte till mig att du är mot droger eller knark. Kalla det vad du vill. Om du är villig att gå på apoteket och köpa just syntetiska droger. För oavsett du vill det eller inte, så är de här medicinerna gjorda utav syntetiska droger. Amfetamin. Vad består det av? Vad består den där lilla vita linan av som människor efter en hård natt på krogen eller under en hård natt på krogen snortar i sig? Jo, den består av just syntetiska droger. Droger gjorda i syntetisk väg. Och det är jag helt säker på att du inte tycker om. Men jag är också helt säker på att sitter du i en situation där du har ett barn med ADHD som du inte klarar av. För att du har inte den rätta kunskapen. Du har inte den rätta känslan. Och du sitter i samma situation som många andra människor. Du sitter i skam. För du vet inte hur du ska handskas när alla människor runt omkring dig säger åh, det är så hemskt, de har ADHD och de är så hemska för de gör si och så och det är det och det är det. Men snälla vännen, den du pratar om är en människa. Det är inte så hemskt att ha ADHD. Tro mig, jag har det själv så jag vet. Det handlar inte om att våra barn som växer upp med ADHD är hemska människor. Det handlar om att våra barn som växer upp med ADHD blir väldigt, väldigt, väldigt missförstådda. Det handlar om att vi inte tar oss tiden att lära oss. Det handlar om att vi inte tar oss tiden att bemöta på rätt sätt. Det handlar om att vi inte staktar ner, lär känna oss själva för vilka vi är, vad vi tycker, vad vi känner och vi vågar stå för det. Det handlar om att vi måste börja se våra barn lite mer. Det handlar om att vi måste börja lyssna på barnen. Det handlar om att samhället, skolan, alla de här olika instanserna måste börja lyssna lite mer. Men om du är en av dem som sitter och säger att knark, det är för jävligt, det ska vi inte ha. Stoppa då inte i dina barn tabletter, kapslar med skit i. Så jag säger precis som Kris hade i sin kampanj 2015 på Almedalsveckan. Statligt knark är också knark. Och sen kan du gömma dig bakom vilken idiotväg du vill. Och nej, här kommer det. Använd för fan inte varken mitt personnummer eller mitt namn att ge mina tre barn statligt knark. Och ska ni göra det, då lovar jag er att då får ni hitta ett stor jävla väg att göra det utan att blanda in mig. För jag kommer inte bli inblandad i det. Jag står för att jag är med i IGT-NT och jag står för att jag inte tycker om varken knark eller alkohol. Och jag kommer att gå emot det så många gånger om som jag bara kan. För jag tycker inte att det är okej att vi ger våra barn syntetiska droger för att vi inte klarar av att ta hand om problemet. Jag tycker däremot att det är okej att vi börjar lyssna på våra barn. Att vi börjar ge våra barn det de behöver. Och att vi ser, vi verkligen ser
vad vi själva behöver. För om vi kan lära oss vad vi själva behöver, om vi kan lära oss att tycka om oss själva i våra hjärtan, då kan vi också lära oss att ta hand om problemet. Jag förstår att det kan vara svårt att sitta gentemot skola, gentemot myndigheter, för jag har suttit där själv och jag vet att det finns ingenting annat myndigheter gör så bra som att detta skammen i dig där du säger, ja jag ska, ja jag vågar inte annat än jag ska. Men om inte vi människor någon gång sätter ner foten och säger nu räcker det, då kommer vi också vara marionetter av myndigheterna som hela tiden går emot oss. Av skolan som inte vill betala. Av allt det här runt omkring. Men jag säger nej. Kom inte och lura mig och säga att det är okej att vi ska ha sådana mediciner. För det är fortfarande droger. Fortfarande knark. Oavsett du vill eller inte. Och är det så här att du tycker att jag har helt fel, vet du, det är helt okej. Det är helt okej. Fortsätt att tycka det. Fortsätt att leva efter ett namn samhälle. Men jag lever med ADHD och det går förbannat bra att göra det utan de här drogerna. Det går förbannat bra att göra det på alla sätt och vis. Varför har jag nu spelat in den här podcasten? För att jag fick ett brev igår. Och jag är så jävla road av människor som tror att de gör sitt jobb. Men de gör inte sitt jobb. Jag är så jävla road av att det finns människor som ber mig om saker. Fast jag vet ju lika bra som dem att om inte jag svarar dem så kommer ju de ändå se till att det blir så. Så absolut. Absolut. Men jag kommer fortsätta ghosta. Jag har sagt att jag ska ghosta och då kommer jag ghosta. Oavsett ni vill eller inte. För jag gillar inte er myndigheter. Så är det. Och istället för att jag går igång och får PTSD i högsta variant av ångest, så valde jag istället att spela in ett avsnitt om vad jag tycker om kokain och amfetamin. Knark. Den där tjejen jag mötte häromdagen, hon som försökte råna mig. Hon var max 13 år och hon var så jävla påverkad. Hon var så jävla påverkad. Vi lever i ett samhälle där vissa människor skiten. Allt de ville var att finnas till för andra, men de fick inte. För de råkade ha en sån här röst som jag har. Som vågar säga och tycka vad de tycker och tänker. Men det är inte välkommet i vårt samhälle. Och vet ni, jag skiter i vilket. För jag tycker inte det är okej att vi blir så namma så vi klarar inte av att följa våra hjärtan. Allt jag vill är att älska. Och någon gång då och då kanske bli älskad tillbaka. Allt jag vill är att vi ska ha glädje omkring oss. Att vi ska ha vänlighet runt omkring oss. Och att vi ska slippa känna de där skamkänslorna som jag vet att många känner. Allt jag vill det är att världen ska vara en bra plats för så många människor vi bara kan få den till. Men så är det inte vårt samhälle idag. Så är det inte världen idag. Världen består av en massa krig. Av människor som är så stressade så de har inte tid med annat än att må dåligt helt enkelt. Allt jag vill är att vi ska ha en sån stor kärlek för oss själva så vi ska klara av att gå ut och älska alla andra. Men det man inte ser, det mår man inte dåligt av. Det man inte ser, det behöver man inte tänka på. För det finns inte i våran värld. Och då kan man blunda för det. Och säkert kan man svara när människor säger saker. Nej, så är det inte. Det händer inte. Men det händer. Jag är hemskt ledsen.
det händer. Så jag kom till en dag när jag valde att släppa. Jag kom till en dag när jag valde att gå vidare. För det jag älskade så mycket, det var inte mitt. Det tog staten över. Så idag äger staten det jag älskar så mycket. Och jag kan inte göra någonting åt det. Jag kan bara låta det vara. Men då måste jag också våga vara den personen som vågar släppa och säga, vi ses när ni är 18. Så jag gjorde det. Men då får staten också göra sitt jobb och se till att fixa det de vill ha utan mig inblandad i. Så enkelt är det. För man kan inte både ha och äta kakan samtidigt. Och så är det med allt. Så är det även med kärleken. Man kan inte både ha kärleken och få allting utav den. Och så ska man samtidigt äta kakan. Med någon annan på sidan om. Det funkar inte så. Antingen så ger man hela sin energi till den där någon annan på sidan om. Eller så tar man den kärleken man vill ha. Och då ger man den 100%. Och då får man också 100%. Det är så det funkar i livet. Jag är villig att ge mig 100% kärlek. Så jag kan gå ut och ge 100% kärlek till alla andra. För jag älskar att gå i affär när jag möter roliga människor och titta på dem. Och de ler mot mig och jag ler tillbaka. Vissa av dem, de stannar och pratar. Så var det igår när jag var i affär. Det stannade en tjej och hon tittade på mig och sa, hon behöver hjälp. Nej tack, det är bra, jag klarar mig, säger jag. Försöker göra allting så gott jag kan själv. Och om jag behöver hjälp så säger jag till. Coolt, svarade hon. Och så log hon. Jävlar, sa hon. Du är en starken. Det lyser om dig. Det är precis så jag vill ha det. Det är den mottagningen från människor jag vill ha. För när jag får den, då vet jag att jag kan ge tillbaka. Och så kan de le och så kan de skratta. Och så kan de gå vidare och så kan de komma ihåg det där. Så när de går och lägger sig på kvällen, då har de det där. Det där goda, fina, det där kärleksfulla. Då kan de minnas det. Det bemötandet är det jag vill ge. För då vet jag att jag har gjort lite bättre, lite finare. Och jag har höjt vibrationen en aningens för just den människan. Livet. Livet måste få plats i kärlek. Där vi både ger och tar. På lika villkor. Där vi tillsammans kan bli lite till, bli lite mer. Och livet. Livet är inte till för att vi ska göra namnsaker där vi inte känner någonting, där vi inte ser någonting. Livet, det är till för att vi ska gå ut och vara oss själva. Där vi kan vara nöjda över oss själva. Så i min värld så fortsätter statliga droger att vara statliga droger. Och jag tycker inte att det är okej att vi ger våra barn statliga droger. Så enkelt är det med det. Du, jag önskar dig en trevlig dag. Jag önskar dig världens bästa dag. Nu ska jag gå vidare och göra en massa annat roligt idag. Ha det!